åka hem för att jag inte ville bli anklagad för någonting som jag inte har gjort. Hur ser du på framtiden? Ljus på framtiden. Måste man göra. Men det kommer aldrig bli den... Framtiden kommer inte bli som den skulle ha blivit innan. Det kommer bli en annan framtid. Förhoppningsvis en bättre framtid. Så det här är det man omprioriterar lite. Vad är våldtäkt för dig? Våldtäkt är när man har sex med någon som har vilja. Oavsett om det är våld eller inte våld ibland. Det är vad jag